Sjanko har ju varit en bra frisparkskytt tidigare. Petter Andersson gjorde ett drömmål på frispark mot BP när han gjorde comeback. Sjanko har gjort ett par frisparksmål, men kanske inte från den här distansen. Ja, det känns som att det är Petter-läge, lite mer på kraft. Det kan nog bli en petning från Sjanko till Petter Andersson. Ja, Aron. Riktigt bra. Hörlund är med, väldigt bra han också. Ja, det där hörnet han ska vara med i och för sig, men det är en bra träff från Petter Andersson. Det skottet är hårt. Hörlund gör helt rätt att bara styra undan den ut mot kanten. Kenny Pavey igen på högerkanten. Får understöd av två man, Figueredo och Tamandi, som tar inkastet. Figueredo. Kenny Pavey. Hellström, Pavey är före och Valdemarin slår in 2-1 till AIK. Hellström hinner inte fram, Pavey är först. Lukas Valdemarin, tvåmålsskytt. Ja, i det här läget står han helt rätt i positionen och Kenny Paveys aggressivitet som ger resultat. AIK har vänt på utvecklingen och det kom inte alldeles sensationellt, som sagt, med tanke på hur de tog över i första halvlek. Lite flyt Pavey när han får med sig den där bollen, men visar i nästa läge istället den här aggressiviteten. Att glidtackla fram bollen till en fristående Valdemarin som bara lägger in den i öppet mål. Allan Hälsson försöker vara snabbt ute men hinner helt enkelt inte. Det är svårt att säga att Hellström skulle ha gjort något annat där än det han gjorde. Nu blev det ju fel, men frågan är...